Ja. Nu är det bara dippbrev som fattas. Annars har vi allt. Kolla, ett eget redaktionsrum. En hel redaktion som bara arbetar med det här nya programmet Bullen. Bulletinen? Va? Bulletinen heter programmet. Ja, ja, jo. Men du och jag, vi kallar det för Bullen. Det här är en programserie som kommer att sändas varje söndagkväll under hela hösten. Men vi behöver din hjälp. Vi vill att du skriver till oss om du har något problem som inte du kan lösa själv. Alltså en sån här knepighet som det inte ens går att snacka med vare sig föräldrar eller bästa kompisen om. Du får vara helt anonym om du vill. Det vill säga, ingen annan än vi här på redaktionen kommer att känna till ditt namn. Nu behöver du ju inte skriva om världssvälten eller kärnkraften eller något sånt där, utan något personligt problem som just du har, just nu. Och hela den här programserien, den är till för oss som precis ska gå in i tonåren. Ja, eller precis har kommit in där, det är inte så noga. Och det är just ditt problem som vi är intresserade av. Så skriv till oss på den här adressen. Bullen, Sveriges Television, 10904, Stockholm.